Jag heter Wilhelm Sundbom och jobbar på Upplandsmuseet i Uppsala som är länsmuseum för länet. Och jag jobbar som museipedagog här sedan snart 10 år tillbaka. Och jag är faktiskt också medlem i DIK sedan snart 10 år tillbaka. Det kändes som en självklar del för mig att gå med i facket. Dels för att kunna vara med och påverka såklart på arbetsplatsen. Och vi var väldigt många anslutna när jag kom till arbetsplatsen också. Nästan hälften av de som arbetar här på Upplandsmuseet, alltså drygt 25 stycken, är anslutna till DIK. Så det var självklart för mig. Jag upplever att DIK förstår min yrkesgrupp väldigt bra. För det museianställda, vi museianställda har ju vuxit väldigt, väldigt mycket. Och museer har ju blivit en kraft att räkna med i samhället. Och där så tycker jag närheten till förbundet har varit väldigt viktig. Man får hjälp med frågor allt ifrån personal till lön, till arbetsmiljö och de förhållanden som är ute på arbetsplatserna. Och det har varit väldigt, väldigt viktigt. Och där har vi också haft god kontakt på vår arbetsplats med de ombudsmän som finns i de frågor som har berört oss på arbetsplatsen här på museet. Jag anser att vara med i DIK är något av det viktigaste man kan vara för att kunna ha möjlighet att påverka på sin arbetsplats. Så det kan gälla allt från små frågor till större frågor. Men också det att man faktiskt är på sin arbetsplats mer än vad man faktiskt är hemma, ofta. Och det har varit väldigt tydligt på vår arbetsplats där vi är många fackligt anslutna och vi har faktiskt haft en central roll i alla förhandlingar. Jag tycker att man ska gå med i DIK för att kunna ha rätt att vara med och bestämma. Och tillsammans, vi är många på våra arbetsplatser och tillsammans är vi starka. Och det gör också att vi faktiskt är en kraft att räkna med på arbetsplatsen.